Jävlar vilken. Så där har jag aldrig haft. Får se. Det är så när man slår hårt. Aj, aj, aj. Ja, det är bra. Så det där, bröda. Så kommer jag springa fram och tillbaka för jag har ett litet minne. Så att jag måste springa fram och tillbaka och vad heter det, tömma den och lägga över den på hårddisk. Så här. Okej. Kul att du kom. Tack så mycket. Jätteroligt. Det går bra för dig i boxningen så jag kan tänka mig att många är intresserade av att prata med dig. Ja. Och jag hörde att du var med i TV. Ja, det är flera grejer jag har på gång på TV. Jag var först med på ett program som ska uppmuntra unga romer. Ja. Till att... Är du sigelare? Ja, exakt. Jag är halv rom, halv iranier. Okej. Okay. Så först jag var med där och det gav mig flera möjligheter. Så nu är det ett program, de filmar mig på senaste tävlingen där under bron. Okej. Ett program som handlar om Tyson Fury. Okej. Okay. Eftersom de kallar ju mig Gypsy King. Gypsy King. Ja, exakt. Så då ville de följa med mig på matchen. Uh-huh. Och det var ju på AIF så det blir ju bra tryck när jag kör. Så det var, och det var lyckat, jag vann den matchen också. Vem mötte du? Joel igen. Han som du mötte på Djurgården? Exakt, exakt. Och hur vann du? 3-0. 3-0. Ja. Han är tuff jävel. Är han tuff? Ja. Är han svår att stoppa? Ja, ja det, han är svår att stoppa. Vilken klubb kommer han från? Eskilstuna. Eskilstuna. BS Stor eller? Nej. Nej, bara Eskilstuna. Bara Eskilstuna, okej. Okay. Ja, intressant. Hur var det matchen under bron? Det var fett. Det var det, va? Ja. Det var... Jag var i Norge så jag kunde inte se det. Stämningen var galen. Ja. Ja, det kanske kom 500-600 personer. Var det mer än, var det bättre än förra gången? Ja, jag skulle säga det. Var det. Det var viktigaste var att jag vann den här gången. Ja. Förra gången gick det inte som jag ville. Du vann inte? Nej. Vem mötte du då? Evas. Evas från Hammarby. Från Hammarby. Någon här som knockar alla. Men du har slagit honom, eller hur? Jag slog han här i Skarpnäck. Det var han du slog i Skarpnäck, precis. Mm. Du har värsta matchen där borta. Mm. Jag var där och kollade. Exakt. Han var ju där när jag mötte Joel på Djurgården. Mm. Dagen efter han försvann från anmälningen till underbron tyvärr. Ja, det har blivit tufft för honom. Jag vet inte, du som boxare, när jag boxade så är det så här olika perioder av matchandet. För det är lång tid som man matchar. Mm. Det är olika perioder, man har olika typer av flow i sin boxning. Exakt. Och du verkar ha hittat din... 100%. Din flow. Vad har du med för planer med boxningen? Jag vill bli proffs. Du vill bli proffs? Jag siktar på att bli proffs om 2 år ungefär. Okay. Så jag försöker bara ta så många matcher jag kan nu. Ja. Alla tävlingar. Inte missa någonting. Ja. Om 2 år ungefär. Bara få en massa erfarenhet. Har du någon speciell stall som du vill... Nej, jag har inte tänkt på det än. Jag försöker fixa så mycket kontakter som möjligt just nu. Så... Ju mer jag levererar, desto mer ögon får man och desto bättre stall kan man ju få. När jag blev proffs så kommer jag ihåg att jag mötte Modi i finalen, Modi Sala. Mm. Och sen så vann jag SM året innan. Så är det bra om man har vunnit SM en gång eller 2 gånger. Mm, exakt. För att då är man klar i den generationen man är i och man är bäst. Och sen så kan man försöka liksom göra det på ett bra sätt så att man får bra start. Exakt. Sen slutar det alltid en annan femma. Om man når hela vägen eller inte, det spelar ingen roll. Mm. I stort sett, huvudsaken är att man blir proffs och man gör det man älskar. Exakt. Och tjänar pengar på det, självklart. Mm. Så liksom. Jag tippar hela huset på att jag vinner SM i år 75. Ja, det tror jag också. För jag mötte faktiskt han, svenska mästaren i Heby. Mm. Alltså jag slog han rejält. Vem var det? Kasper heter han från Örebro. Okay. Alltså han var lite blå under ögonen. Alltså det här såg för jävligt ut efter. Jag hade inte skråma men jag fick inte med mig domarna. Jag förlorade med 2-1. Aha. Det är den enda förlusten i år. Örebro, de har ju, är det där Big och Kenny? Nej, det är den här andra. Örebro boxningsklubb. Och det, jag vet inte, du vet, hans svensk mästare, domarna, du vet. Mm. Hans tränare är ju den där domaren. Alltså det är mycket sånt där. Kameran, men... eller? Ja, exakt. Kamerans klubb. Mm. Men de har ju den där killen. Mm. Som också var tränare. Men ja, det var sjukt att jag inte vann den där matchen. Alltså jag slog han rejält. Så vi försökte få han till underbron faktiskt. Men de sa nej.
då först kollar de, vi ska kolla. Sen kommer de tillbaka med sms och säger att när klubben har stängt under den här tiden, så får jag höra att de har ringt Joel som jag mötte under bron och frågat om han ville köra samma dag i Enköping. Så det känns som en duckning. De duckar ner. Ja. Okej, men vad tycker du om det nya boxningsförbundet som har skapats? Du vet att det är två förbund. Ja, just det. IBA och... IBA och New Sweden. Aha. Du har inte hört någonting? Nej, men jag tycker det är tråkigt att till exempel Elvin från Hammarby som kom till... skulle möta någon ryss i, vad var det, finalen? Exakt, och man inte lät han. Det där är hemskt. Han har kämpat länge och bara den där skillnaden på guld och silvermedalj sen om han vill bli proffs. Det är mycket pengar som skiljer sen. Och jag tycker i boxning man ska möta alla. Man ska testa sig själv, möta de bästa. Ducka ingen. Jag tycker att det är ganska bra att de har skapat en ny förbund. Jag tycker att det är... Jag ska säga, AIBA har så mycket boxning och det finns så mycket prispengar för boxarna att hämta, vilket IBA, det nya förbundet, inte har. Så att det blir bättre för boxarna. Och som Artur Beterbiev och Usyk, de möter som amatörer, de kan mötas som proff. Förstår du? Man får sådana där fighter där vissa möter varandra och sen så får man se framtiden om det blir proffs med varandra igen. Så det blir en story bakom allting. Med det nya förbundet så blir det svårt. Därför att man får inte dit de bästa boxarna. Det är olika tävlingar. Ja, det är olika tävlingar. Jag har inte så mycket koll. Jag fokuserar mest på boxar. Jag förstår. Efter OS i Paris så kommer det bli att det kommer inte vara samma tävlingar för IBA-boxarna som AIBA-boxarna. Och det är Sverige som är med det. Men jag tycker det är bra att det kommer ett nytt förbund som sätter saker på spel. För det har varit samma människor i boxningen som har styrt väldigt, väldigt, väldigt länge. Och pengarna går runt i deras fickor och sådana saker. Och man måste börja kolla på de här grejerna. Men det Sverige är med i, finns det mycket, vilka andra länder är med? Alltså är det stort eller kommer det vara väldigt begränsat? Det är bara typ England, Nya Zeeland. Alltså små nationer. Så. Vad är din bästa ranking just nu? Jag är rankad tvåa. Du är rankad tvåa. Men frågar man då så känner jag mig rankad etta. Jag tror också att du är rankad etta. Jag borde vara det. Hur länge har du boxats? Sen 2013. 2013? Började jag på Narva. Jag började bara som motion. Jag var väldigt tjock. Min stora syster... tränade innan mig och vann SM. Så vet du, jag såg upp till henne och jag började... Vann din syster SM? Ja, med diplom-SM. Okay. Det går inte att jämföra liksom. Men fortfarande, här smäller det liksom. Men det började där och jag hade liksom lite såhär, dåligt självförtroende och sånt. Sen när jag träffade min tränare Taje som jag hade... Taje, ja. Han trodde på mig och liksom uppmuntrade mig. Och han tog mig till sidan en dag och kom och sa till mig att... Jävlar, fortsätt med Taje. Nej, den tog inte slut. Men det är lugnt, vi stoppar det. Yes. Jag var inne på Taje nu. Ja, du är inne på Taje. Ja, när man tog mig till sidan en dag och sa till mig liksom så här, jag tror på dig, jag vet att du har viljan, du kan komma långt. Ja. Och det där motiverade mig så mycket och jag skulle inte säga att jag hade någon talang när jag var ny. Nej. Inte alls, alltså jag har bara gjort den hårda vägen. Ja. Tränat. Ja, det är det jag har sett med dig, du har gått den hårda vägen. Mm. Sen så, för mig var det så här lustigt, ett tag när jag såg dig så tänkte jag så här, jag bara... Han har mycket vilja, men det kommer bli svårt för honom, trodde jag. Men sen när du började vinna så var det som en glädje inom mig. Och så när jag såg dig, kroppen, du hade förvandlats till värsta odjuret. Jag bara, shit! Nej, men här har vi någonting. Så här har vi någonting som kan verkligen liksom bli något. Nej, det var bättre. Jag måste ha förlorat nästan mina 15 första matcher i rad. Oj. Ja, exakt. Och bara det där, hur många hade inte gett upp efter det?
det är ju jättejobbigt att förlora och förlora och förlora och förlora. Men det där har liksom gett mig bra rutin också. Så, och det är mycket skönare att köra utan hjälp, tycker jag. Det kan det, ja. Det är många som tycker det. Mm, jag just, för nästan hela min träningskarriär, jag har aldrig sparat sin hjälm. Så det var ju liksom, köra utan, sen måste du ha på dig på match. Men man blir ganska punchig. Kanske. Man blir det när man sparar utan hjälm. Mm. Som proffs så sparar man med hjälm. Man har speciell hjälm också. Exakt. Som hjälper för att liksom minska skadan. För att det är väldigt, du måste tänka så här, det är väldigt mycket slag mot huvudet. Mm. Alltså boxning är en av de sporterna som blir jobbigast i när det kommer till slag mot huvudet. Mm. Och sånt där. Så, hur länge har du boxat, sa du? Sen du var? Sen 2013. 2013? Jag fyller 25. 25, ja. Det är nästan 12 år. Du har alltid haft Taje och... Taje, jag hade... Först Taje tränade mig som diplomare. Jag hade inga diplommatcher. Va? Sen Kvamena Turksson. Åh, Kvamena? Ja, exakt. Och då sparade jag mig. Mm. Men han, faktiskt det är lite roligt. När jag kom från diplomgruppen när jag var 16. Mm. Så var jag så dålig form. Jag var så tjock så att han ville inte ha mig i matchgruppen. Ja, han är sådär. Han är lite diktatorisk. Exakt. Men jag var envis. Så de dagarna inte han kom... Så gick jag ändå till träningarna. Mm. Hörde du något? Mm. Nej, det är något som låter här. Skit, fortsätt. Nej, så jag fortsatte att gå och träna och liksom... Sen slutade kvar med att Taje tog över matchgruppen. Och jag tränade nästan varje dag. Jag var tjock. Jag har liksom inte boxats helhjärtat förrän det här året. Det är kanske därför också jag har förlorat väldigt mycket. Att jag liksom aldrig liksom tog det seriöst. Mm. Mm. Så du hade kommit hur länge? Kanske ett år. Ett och ett halvt år. Det var inte så lärorikt tyvärr. Varför? För jag var liksom inte redo för det. Det är bra att du säger det. För det är många boxare som vill bli boxare men de är inte redo för att bli boxare. Exakt. Vad är det som krävs? Du som är boxare, vad är det som krävs? Säg till kameran. Vad är det som krävs för att vara en boxare? Disciplin, vilja, en hård jävla skalle. Du måste kunna acceptera att få stryk. Det tar lång tid att bli bra. Så är det. Det tar många år. Det tog kanske säkert 4-5 år innan jag ens kunde diskutera i sparring eller något sånt. Innan det så jag fick spö hela tiden. Många dagar jag åkte bussen hem, jag kunde inte ens tänka för jag var så jävla ont i huvudet. Ja, alltså det var knas, men nu känner jag inte det där längre. Var kommer dina föräldrar ifrån? Min pappa är svensk rom. Ja. Halvrom. Halvrom, och min mamma är från Iran. Vilken typ av rom är han? Svensk rom. Svensk rom, okej. Okay. Svensk genare. Jag talar tyvärr inte romani, nej. Men jag kan... Sarsan. Men jag pratar persiska. Du pratar persiska? Mm, Irani Beladi? Bala. Det är bra. Och din mamma är från Iran? Mm. Okej. Okay. Ja, är hon född i Sverige? Nej, hon kom hit som politisk flykting. Politisk flykting. Från vart i Iran? Det är en by mellan Teheran och Varamin. Okej. Okay. Vad tycker du om att iranska presidenten var dödad? Är det inside job eller inte? Jag vet inte. Det enda jag vet var att han bombade Israel precis innan han dog. Exakt. Alltså egentligen det berör inte mig så mycket. Liksom, man ska beröra det. Det är en del av det. Exakt. Man ska inte säga så här. Det som jag när jag boxades så tog jag koriander. Alla känner mig som aldrig koriander. Men jag heter Mamadou Ndiaye. Det är mitt efternamn. Och alla i Afrika frågade mig varför jag inte använde mitt afrikanska namn. Och det lustiga är att jag blev en stor boxare. Och i Afrika så har vi min morfar. Han var brottartränare och stora brottare. Mm. Och de stora brottarna, de ses ju som krigare. Har du sett att Senegal har massa stora brottare? Ja. Och min morfar var tränare till de största. Mm. Och han såg som en kung. De kallade han för Ndiaye. Gaine Ndiaye betyder lejon. Ndiaye. Gaine betyder lejon. Ndiaye betyder... Och lejonet det är typ
det är Senegals national djur. Mm. Så att jag borde använt det namnet, men jag tog koriander istället. Så att man ska inte glömma vart man kommer ifrån. 100%. För att man vet aldrig vart livet tar. Mm. Du kanske vill titta tillbaka till Iran en dag. Men det där också att det här med Gypsy King, ja, som jag blir kallad. Vet, jag berättade inte för någon förrän jag var kanske 18. Jag fick höra det här om dagen när jag hörde av Scrappy. Mm. Scrappy sa till mig, Lawrence, Gypsy King. Jag var då Gypsy King? De bara, de kallar honom för det Gypsy King. Mm. Nej, jag är ju från Solna. Mm. Så du vet, jag har varit mycket så här Solna-tattare. Du vet, man blir diskriminerad helt enkelt. Så det, jag undvek det. Liksom. Och sen att jag inte liksom kan språket. Jag har aldrig känt mig liksom att jag är en av dem. I Sverige? I Sverige, exakt. När jag är här. För jag har inte så mycket... Så jag umgås inte med några liksom, romer. Du sa någonting till mig när jag pratade i telefon att vi är missförstådda. Mm. Berätta mer vad du tänker. Mm. Det är ju det där att... Nej, det är, alltså, till exempel att... Jag är rom. De tror att jag skäl, du vet. Det är mycket såna där grejer som krockar. Fördomar. Fördomar, exakt. Mycket fördomar. Mm. Sen jag är... Många kan tro att jag är väldigt elak. Jag är dum. Nej, du är jättesnäll. Jag är eller hur? Det är som jag. Mm. När man lär känna oss, då vet man liksom vad vi är. Vi är godhjärtade personer. Folk som ser mig, de blir rädda för mig. Mm. Över att jag går. Vart jag än kommer in, om det är buss, om det är barn, om det är kärringar. Mm. Alla blir jätterädda för mig. Mm. Men jag är hur snäll som helst. Eller hur? Jag är hur snäll som helst. Sen har jag gjort lite dumma grejer när jag var yngre. Det är en annan femma. Det är också. Det har vi alla gjort. Också. Så. Jag brukar fråga alla, har du suttit i fängelse? Aldrig. Det är väldigt bra. Mm. Det är den första gästen som är här som inte har suttit. Ja. Alla har haft något med polisen. Nej, jag klarat mig undan. Ja, det är bra. Hur många matcher har du? Sen? 31 matcher. Jag tycker du ska gå upp till 50 matcher innan du blir proffs. Mm. Jag håller med. Paul vill 100, men hur ska jag hinna 100, med det? 100, det? Hur ska jag hinna med det på 2 år? Det behöver du inte. Men, exakt, men alltså, jag har sparat supermycket. Jag har... Sparringen gör väldigt mycket. Eller hur? Alltså, jag har bra känsla. Mm. Nu när jag har gått ner i vikt, jag slår skithårt. Mm. Jag är explosiv, jag är snabb. Jag rör mig bra. Det är mitt hörnet, proffs. Ja. Kommer du rösta på Aldo Colliander? 100%. Tack så mycket. Aldo for president. Tack så mycket. Berätta, det är missförstått. Hur tänker du mer om det? Om att vi är missförstådda? Jag kan berätta om mig att jag blev väldigt missförstådd som liten när jag inte förstod svenska riktigt. Mm. Och jag, folk retade mig väldigt mycket och gjorde nära mig och sådana saker. Det ledde till att jag började boxas och jag tog ut väldigt mycket på boxningen. Mm. Jag tog ut väldigt mycket aggressioner på boxningen och det gjorde mig väldigt, väldigt bra i boxning. Mm. Så kan jag säga min missförståndighet. Mm. Men sen så har boxningen lärt mig väldigt mycket också. Som att man måste vara ödmjuk inom sporten. 100%. Man måste vara ödmjuk inom sporten och är du inte ödmjuk så kan någon komma och hampa dig själv ganska snabbt. Ja. Så att det är på plats. Ja. Är det, det är det som är det bästa med boxning också, man kan tillägga. Det går inte att ljuga. Nej du kan snacket så. Men du måste kunna backa upp det också. Precis, och det är det som är så... Häftigt med boxning att liksom, det är en helt annan makt som man har när man kan boxas. Och det är därför man blir ödmjuk. För man, oftast, jag i alla fall, jag känner inte att jag behöver hävda mig eller få någon liksom särskild bekräftelse. För jag vet vad jag kan göra. Det räcker för mig. Jag behöver inte visa det för någon. Du är en väldigt snäll person. Hur kommer du säga att du boxas? Mm. Ja, det var ju att för att jag ville liksom jag såg upp till min syster, jag ville gå ner i vikt. Det är coolt. Det är det första jag hör som har sagt om sin syster. Ja, exakt. Men det var ju en lång väg och jag kände också att jag ville liksom
För min pappa, han är också inom boxning, så han har varit supervisor. Alltså? Mm, jag har något sånt. Jag känner igen det. Mm, han har varit supervisor på jättemånga tävlingar. Inom proffs eller? Amatör. Jag kände liksom när jag var liten att jag inte blev sedd av han. Att liksom, min syster, du vet, han körde henne till alla träningar. Han köpte allt till henne. Och jag liksom har alltid fått göra allt själv. Jag har fått gå den långa, hårda vägen. Gå och åka till varje träning. Köpa min egna utrustning. Och det har inte varit lätt liksom. Men typ nu när det går bra för mig så märker jag hur han har blivit mer involverad. Mm. Vilket är kul, men fortfarande, man kan inte glömma vad liksom... Ja. Och din morsa, är hon involverad? Mm, nej, hon får inte komma. Varför? Jag tror det hade varit jobbigt för henne att se. Det blir väldigt hårda matcher när jag kör. Mm. Det är oftast liksom... Jag kan allt. Jag kan boxa ut dig. Jag kan kriga med dig. Men jag gillar också underhålla när jag boxar. Alltså. Jag tror du ska passa bättre som proffs. Jag har bättre proffsstil. Jag tycker det. Mm. Du tränar hårdare och du skulle vara mer uthållig i ringen. Du skulle få mer tid på dig och kunna slå ut dina motståndare och sådär. Jag märkte det innan den här Djurgårdstävlingen där vi sågs. Mm. Träningen, sparringen vi hade på tisdagen där. Jag märkte att så fort jag hoppade in och jag skulle sparras, hur allt stannade upp. Alla stannade upp för att kolla på när jag sparrades. Och det är väldigt roligt. För, ja, det är kul. Du har ögon på det. Mm, det är jag som stod och tittade. Ja, det är en bra känsla faktiskt. Du har bra slag. Alltså, dina slag, de är krispiga. Alltså, Men det är tekniken, Taje. Alltså, jag drillade så mycket teknik med han. Mm. Så jag har fin teknik, men det är AIF där jag har fått den här lite med proffsstilen, balans. Rotera slagen, få med höften. Det... En annan fråga. Hur är Paul som tränare? Han är jättebra, tycker jag. Vad är det som gör honom bra? Han har själv boxat. Ja. Han vet hur det är att vara i de här situationerna. Precis. Hur det känns att göra weight cuts. Mm. Det finns många tränare som liksom... Som har 3 stjärnor i Aiba, men... Har han gått en match? Vet han hur det känns? Alltså, du vet... det var därför jag slutade på Narva faktiskt. Vi fick en tränare som hade bra meriter. Vi hade på... Roger Pettersson där också. Ja, han var där. Men han tränade aldrig mig. Men jag träffade han där. Ja, stackaren. Men det kom en tränare som hade bra meriter på MMA-fronten. Och jag kände... Och han blev huvudtränare. Och jag märkte bara... Alltså, jag kan mer än den här killen. Och vi krockade för... Jag hade varit i matchgruppen längst. Och så kommer det in så här... Folk, typ tjejer. Han hade en dotter som var väldigt framgångsrik i MMA. Mm. Och jag hamnade på sidan liksom. Och fick inte den här... Det jag förtjänar liksom. Jag har varit där längst. Mm. Och då tröttnade jag. Slutade boxas helt. Ringde de upp mig från Ludvig Bergman, Montana. Ringde upp mig från AIF och bara... Kom och träna. Du behöver inte tävla. Kom en gång i veckan. Jag älskar ju att boxa, så jag fastnade direkt faktiskt. Mm. Ja. Och det där... Kan vi kalla det? Ja, så vill du prata om. Du sa att du hade... Ja, så jag tror anledningen varför det gick så dåligt för mig ett långt tag där, även fast jag började på AIF, det var att jag hade ett missbruk, cannabismissbruk. Har du fortfarande? Nej, har du slutat? Jag slutade direkt efter 100%? 100%. Jag går till en mottagning och lämnar urinprov. Jag lämnar också urinprov en gång varje vecka. Men jag har det inom rättspsykiatrin. Okej, fortsätt. Ja, så det är... Kanske 4 år har jag hållit på med det där och liksom... Man tänker ju när man gör det att säga, men du skadar ingen, det är okej, det är för återhämtning, men... Det är lugnt. Man bara ljuger för sig själv. Men man fattar inte att man förstör för sig själv och för andra i sin närhet. Men det var det jag fick nog... Liksom efter SM. Hur mycket rökte du? Alltså, om vi ska alltså i slutet där. Du snackar med en rökare. Jag har också rökt mycket. Hur många du inte kunde röka om dagen?
Alltså i slutet där jag rökte typ 2 bärslickar i veckan. Alltså det var... 2 häggen i veckan? Nej, 2 femmer i veckan. Okay. Och hash. Alltså det var... Hash. Det var, du blandade hash och... Tobak. Så liksom... Så du blandade hash och marijuana? Nej, hash och tobak bara. Du rökte bara hash eller rökte du marijuana? Bara hash. Ingen marijuana? Marijuana, det gjorde inget. Du kände ingenting? Nej. Alltså jag var så djupt i det. När jag träffade dig där uppe i AEF så rökte du. Ja, kanske. Du var helt off där. Det kan vara så. Ja. Men jag fick nog. Alltså efter SM jag tänkte nej, så här, nu, det är nu eller aldrig. Så jag bara, men jag ska röka ut det här året. Sen 31, jag skulle hämta min syster på nyårsdagen. Jag somnar. För jag rökte så mycket. Och då efter det, jag bara, fuck det här. Jag bara, nu räcker det. Nu är det nog. Och det är efter det som magrutorna kom. Vinsterna började komma in. Alltså det gjorde så mycket när jag slutade. Kondisen, allt. Och det var nog det bästa beslutet jag har gjort. Och det är liksom, man ljuger bara för sig själv om man tänker att man ska knarka. Exakt. Det här är... Det är återhämtning. Det är bara skitsnack. Alltså, visst, det kanske har någon så här återhämtande, du vet, effekt, men... Att man sover bättre kanske. Ja, men nej, det var bara skit. Men jag är jätteglad att jag slutade med det, och det var viktigt. Jag rökte också, du vet, under min karriär. Jag rökte cigaretter, jag rökte vin. Vi rökte inte lika mycket så som ni röker. Ni röker extremt mycket. Ja. Dagens ungdomar, vi rökte det någon gång på helgen. Någon gång när vi satt på gården så kunde vi röka en joint. Eller när vi skulle gå ut och festa kunde vi röka en joint. Men det var inte så här att vi levde på det som många av dagens ungdomar gör. Vi var mer drivna till att tjäna pengar. För att våra mammor och pappor hade det inte så bra sätt. Så vi gjorde mycket så här inbrott och stal mycket och rånade och sånt där. Sånt där gjorde vi. Men vi rökte också, och det var... Jag vet vad du menar, det här med att man blir sämre när man röker. Man blir sämre när man röker, och man kan inte prestera lika bra. Alltså motståndare som man skulle ha RSE-at går man tiden ut mot. Och kämpa mot i slutet. Ja, exakt. Och så här matcher som turneringar där man är gjord för att skina, floppar man på. Så att det var väldigt mycket sånt där. Och jag känner igen det du säger. Det var ju så här, du frågade mycket rätt. Det var på morgonen direkt för klara av dagen. Direkt efter jobbet, alltså direkt stress. Måste gå runt. Direkt, alltså. Vila innan träningen. Ja. Så träningen jämt, jag var liksom... Jag var påverkad sen efter träningen och sen på kvällen. Så det blir 5 gånger. Och det är inte så här småttingar, alltså det var bamsingar. Bamsingar. Ja, det var riktiga cigarrer. Men kan du säga att du var missförstått fortfarande? Hur menar du? Var du missförstådd när du rökte? Mådde du dåligt eller? Alltså, det är också det mot slutet där, att jag hade ångest att jag rökte. Och det enda som fick bort det var att röka. Så det var en ond cirkel till slut. Men det du gör är att du sköljer det med marijuana. Exakt. Du sänker det kroppen, så du kan muncha, käka muncha, sova. Och så nästa dag är du tillbaka på samma... Exakt. Samma ruta igen. Ja, precis. Exakt. Ja. Det var... Men jag... Det var också... Vilka kunde du röka med? Du rökte inte själv, eller hur? Jo. Mycket själv? Mycket själv. Så det var inga så som du kunde typ... Det är klart, det fanns, men jag kan inte nämna... Nej, alltså, jag säger inte du ska nämna... Nej, men det fanns absolut folk som jag rökte med. Men... Jag vet en. Alla med. Favoritsonen, va? Favoritsonen. Ja, exakt. Nej, vet du det? Jag ska berätta. När jag började, första gången jag testade,
Det var också en favoritsvärdson som inte just han, men han var jättelik honom som fick in mig i att testa. Jag svär, han var skitlik honom. Han heter Ali. Kille, han är borta nu. Men Ali i alla fall. Han fick in mig i röka och han fick in mig i hundar. Så pitbullhundar. Så jag associerade röka med pitbullhundar. Så jag var helt flummig med min pitbull Sasha. Jag var en av de första som hade pitbullhundar i Sverige. Vi gjorde så här hundfighter i Järva och sådana grejer. Jag var uppe efterlyst och allting. Och jag kommer ihåg, jag brukade flumma och så brukade jag gå ut med hunden. Mm. Det var helt sjukt. Helt sjukt. Nej, men jag rökte för att själv medicinera typ min... Jag har ADHD också. Grov eller vanlig? Exakt. För det, grov eller vanlig? Ganska grov. Väldigt grov. Men det märks inte på dig? Nej, för nu äter jag mediciner. Vad käkar du för medicin? Elvanse. Är de bättre? Ja. Alltså jag får så mycket saker gjort. Liksom, huvudet är... Jag är fokuserad, jag kan planera. Mm. Det är ju det när man röker, att man är här och nu. Ja. Eller hur? Men man får ingenting gjort. Nej. Men med den här medicinen, jag är här och nu, jag planerar fram och liksom... Elvanse, är det en så här typ amfetamin? Ja, exakt. Så du går upp? Mm. Om en vanlig person hade tagit det, hade de definitivt gått upp. Ja. Blivit live liksom. Men jag blev liksom stabiliserad. Mm. Det var verkligen... Det var bra. Men får man ha det i boxningen? Jag har dispens. Från antidoping. Jag har papper. Aj. Jag har sökt dispens för det faktiskt. Så då det är därför du köttar folk alltså. Nej. Jag kom på det. Det är som efedrin ju. Nej. Jo, det är som efedrin. Efedrin funkar på samma sätt som de här Concerta, Elvanse och Ritalina. De här. Det är samma typer av medicin. Det är många men jag använder inte det för prestations... Alltså, ja, men alltså tar du det vanligt så har du det i system. Ja, exakt. Så du blir ju... Alltså, men jag behöver den för att få... Jag förstår det, att du behöver den, men hur länge har du tagit den? Sen februari? Ja. Och hur har din bostad varit? Vad är det? Bra. Bra, eller? Ja, precis. Ja. Så, men Elvanse. Det är hård träning, ja. men det har väl, det kanske också har hjälpt mig på vägen, men det är inget jag har liksom tänkt att så här, jag tar det här för att utveckla min boxning. Alltså boxningen har alltid varit där. Hur mycket tar du? 70 milligram. 70 milligram om dagen? Mm. På morgonen? Mm. Tränar du på morgonen? Nej. Jag jobbar som sopgubbe, så jag vaknar redan vid 4, så jag tar den så pass tidigt att liksom, när det väl kommer till träning, alltså det är... Det är borta från kroppen. Eller hur? Så det är lite restprodukter kvar kanske. Ja, exakt. Men så det är där den liksom gör inte mig bättre på träningar eller något sånt. Okej, vilka är det? Intressant! Mm. Ja, Roger Pettersson. Vad sa du? Han såg i dubbelgard och stod snabbt. Ja, alltså han brukade komma ner till Narva. Första gången jag såg han hälsa på mig. Ja, tjena, Roger Pettersson. Sen försvann han receptionen, kom han tillbaka och bara, tja, Roger Pettersson. Alltså jag bara, va? Alltså, då visste jag ingenting om någonting liksom. Och jag visste inte vem det var, men sen fick jag reda på det. Men jag såg mycket att han höll Peter Pass, och han körde med väldigt stora personer, alltså i din storlek han liksom. Han körde mot mig också. Mm. Och han stod i dubbelgard och bara lät dem slå. Alltså det var tunga. Han var väldigt känd för just dubbelgard. Ja, han hade jättefunga. Det var hans boxning. Ja. Poängboxas. Poängboxas. Mm. Och han var en av de bästa boxarna vi har haft. Jag är han på bild där. Mm. Vi var på samma klubb, Linnea. Vi tog guld, första guldet tillsammans. Och vi tog
vi åkte på OS-kval tillsammans, jag måste ta om allting. Vi tog OS-kval tillsammans och vi satt på rättspsykiatrin tillsammans. Och det var en doktor som heter Maria Sol som hade honom och hon pratade om honom. Men hon fick inte prata om honom, men hon pratade om honom när han boxade och var farlig. Du kopplade ihop det. Han var punchig och de pratade om, de på avdelningen som satt med honom pratade med om honom. Han glömde sin dotters namn, hans flickvän, han glömde var han bodde. Så nu bor han på något hem i Lidingö och är helt punchig. Och så har vi en annan kille som vi ska prata om. Gissa vem? Bashir Hassan. Oh my god. Oh, fan. Oh. Vad har hänt med honom? Jag blir så ledsen. Det är nästa kille vi har som har tagit mest SM-guld i boxning. Och vad har hänt med honom? Jag såg han häromdagen i Huvudstad. Alkohol, droger. Boxning. Ja, det. Alltså det var någon, jag har fått höra något quote av hans typ första tränare. Som exakt som Paul berättade för mig. Han sa att Bashir, det enda Bashir kan ju boxas. Utan boxning har han ingen. Han kan ju knappt skriva. Han kan inte, han kan bara boxas. Och när man tar ifrån han boxningen, då är han ingenting. Och då har han väl bytt ut det med alkohol och droger. Och ja, det är hemskt att se. Men jag dör för han. Jag tycker om han jättemycket. Ja, Bashir är jättesnäck. Ja, jag träffade han under bron liksom. Var han där? Ja, men du vet, efter festen. Men kan du hjälpa mig med... Kan du hjälpa mig med natt? Ja, exakt. Det är så jävla tråkigt att se. Men man kan inte ta något ifrån. Han är ju liksom en av Sveriges... Men Bashir är ett bra exempel på misslyckade boxare, tyvärr. Och när jag ser sånt där så vill jag inte bli som dem. Nej. Därför jag inte knarkar eller dricker. Jag dricker inte. När jag är utomlands, jag dricker inte, jag röker inte. Snusar, jag försöker sluta snusa. Jag äter socker ibland. Lite mage, det är det enda. Så är min grej liksom. Nej. För när man ser de här boxarna, man har sett Roger, gå upp till Fame och komma ner. Han satt och kommenterade mina matcher på Eurosport, exakt, på TV1000, på Viasat. Och man har följt hela hans historia och när man hör den här historien och så ser man Bashir också, då vet man att i boxning kan det gå fel. Det kan gå fel. Därför jag inte pressar mig själv till att liksom... Jag vill komma tillbaka. En del av mig vill komma tillbaka. Tyson är 57 år och gör comeback. Förstår du? Jag vill komma tillbaka. Men jag vill att min kropp ska vara intakt. Jag ska vara fullt. Jag ska ha kontroll över min kropp. Du är klar. Alltså, du är klar. Jag är klar. Man märker, du har ju boxat så länge. Jag många matcher. Länge, många matcher. Och man märker inte av det. Liksom, du pratar bra och sånt. Det. Jag är väldigt, väldigt rädd om mig själv. Jag har barn och jag har familj och de har barn. Jag vill inte vara en bördan för dem. Nej. Jag tycker det är jobbigt nog det här med rättspsykiatrin som jag har som lommar mig hela tiden. Där jag måste gå och lämna urinprov, ta mediciner och såna saker och sånt där. Bara det är jobbigt nog för mig. Men ensett... En del av mig är väldigt tacksam. För att om jag skulle fortsatt i den kriminella spåret som jag hade fortsatt i, det hade gått väldigt, väldigt illa. Jag hade mördat en människa för länge sedan. Förstår du? Redan när jag var typ så här 16-17 så misstänkte de mig för trippelmord och sådana här saker. Och de trodde att jag var helt loco. Men Aldo, jag måste ta upp en grej. Kolla, du är väldigt missförstådd. Ja. Men vi säger så här. TikTok. Ja. Det du lägger ut på TikTok till exempel. Du vet, de här, jag som känner dig, jag vet ju hur fin du är. Ja.
Men de som ser dig där, vad du lägger ut, vet om de vet inte. Berätta det, om det lite. Jag tycker det är roligt, TikTok. Jag tycker TikTok är roligt. Men du lägger ut sjuka grejer. Ja, ja. Fast men ändå så är väldigt mycket sanning i mycket av det grejer som jag säger. Det är bara det att jag gillar att vara först med det. För jag vet att folk kommer komma efter. Så att, alltså, jag vet inte vad det är som är sjukt som jag lägger ut. Black Hitler. Black Hitler, Sieg Heil. Vad är det? Sieg Heil, vad är det? Black Hitler. Vem är Black Hitler? Det är en politisk gimmick som jag har kommit på. Men det är inte gimmick-grej. Det är gimmick, alltså, ja. Alltså, jag känner det känns ju sjukt. Liksom. Ja, men ni vet att jag heter Aldo Kolian. Eller hur? Så det är som gimmicks. Det är mer för att driva med folk. Men jag har något att göra här på soffan. Mm. Du måste ju tänka så här, som har varit hemma hos mig. Okej, nu är han i sin zone. Förstår du? Det menar det handlar om. Jag bryr mig inte. Folk som känner mig vet att jag driver. Mm. Liksom. Mm. Grejen är att det är många i Sverige som kan tycka att sånt där är oförskämt eller oanpassande och det passar inte in i dagens norm och sådär. Men jag är inte en sån människa. Nej, jag ville göra det klart för dig. Jag vill ändå att folk ska fatta att det är inte liksom den du är. För det, ja, det när de ser podden så förstår de. Eller hur? Jag hoppas många ser den. Ja, det är många som kollar. Det kommer vara. TikTok, det är mina barn var också så här. Nej, pappa, vad säger du? Black Hitler! Har du sett vad Hitler har gjort? Vill du göra samma sak som en dotter? Jag bara, nej, men det är inte så. Jag tycker det är synd om Palestina. Mm. Jag tycker det är fel vad som händer och sådana här saker. Mm. Men det här, alltså Black Hitler, det är bra namn. Det är skitbra namn. Förstår du? Det är skitbra namn politiskt. Det är catchy. Ungarna kallar mig för Black Hitler. De kommer och så, kan du få sätta upp dina affischer? Kan du få autografen? Kan du skriva Black Hitler. Och det är catchigt namn, förstår du? Det är som Blackland. Blackland är också catchigt namn. Ofiltrerat, det är också catchigt namn. Jag är så här att jag tänker väldigt mycket på hur jag ska fånga min publik. Förstår du? Hur jag ska få dem att komma ihåg mig. För att livet är så här att du lever ett liv och sen så kommer folk komma ihåg det och så kommer de glömma det. Förstår du? Det kommer de komma ihåg som boxare. Zigenarboxare. Förstår du? Mig kommer de komma ihåg som boxaren som blev politiker. Mm. Eller boxaren som drev en podcast. Mm. Och det är mycket sånt som jag vill att folk ska komma ihåg med mig. De ska kunna se tillbaka och titta på vem jag var som person. Mm. Och hur jag gav ut mig själv som person. Det kommer de. Ja. Berätta om dina smeknamn. Jag kommer ihåg, jag minns att det är Boxrec, det står så Tyson Green. Iron Tyson Green. Jag fick det när jag flyttade till England. När jag flyttade till England så bodde jag på ett ställe som heter Tyson Green. Det ligger i Nottingham. Det är en ghetto. Och när jag kom till Tyson Green så knockade jag alla som jag spannade sig. Alla, jag gav dem jack, de blev nedslagna. Det var då jag hade min prime. Så då var det en agent som heter Jimmy Gills. Han skrev till mig för några dagar sedan. Han och en annan kille som heter Killer, som de kallar en boxare för dag. Han är tränaren. De var som managers och jag skulle bli proffs där. Det blev inte av, men jag skulle bli proffs där. Och i England, som Tyson Fury, har ett namn som är Tyson Fury. Mm. Så de kom på att jag bodde Tyson Green och jag knockade folk som om jag vore Tyson. Mm. Så då skrev de Tyson Green. Mm. Så han skrev in det på boxningsförbundet och skickade in det. Mm. Aldo Colliander, Tyson Green. Jag ville själv heta Kunta Kinte. Vet du vem Kunta Kinte var? Ja, jag vet. Han var slaven som sprang. Ja. Så när jag sa att jag ville heta Kunta Kinte, han sa till mig, han bara nej. För engelsmännen hade tagit en massa slavar. Ja, okay. Jag var därför jag skulle spöra dem allihopa. Tyson Fury, Anthony Joshua, allihopa. Så David Price, allihopa. Jag skulle ge dem alla. Price hade du slagit? Jag hade slagit allihopa. På den tiden jag var farlig när jag tränade tre pass om dagen. Så
Så när jag sa kom där Kinte, han bara no, this is not good. Han bara Iron Tyson Green from Heisen Green. Och för mig, jag skulle bo där. Så att det var det som hände. Men sen vart jag sjuk och vattnet var dåligt, jag hade inga pengar och jag var tvungen att flytta tillbaka. Så de skrev in det i boxräck och sen så följde det med mig ett tag och sen så... Ja, fan vad roligt. Du kan ta den där snusen med dig. En sista tagning. Okej? Okay? Sen är vi klara. Det är bra. Vad pratar du om? Gammal boxning. Gammal boxning, precis. Vem är din favoritboxare? Min favoritboxare är 100% Riddick Bowe. Riddick Bowe, Big Daddy Bowe. Big Daddy, exakt. Han var duktig. Han var som en flygviktare i sin boxning. Exakt. Hade distansen, hade hårda slag. Hårda slag. Jabb, en skön jabb. Väldigt underskattad jabb faktiskt. Och krigade, alltså han gav alltid bra jävla matcher. Jag kommer ihåg när vi var små, det var jag och Attila, det är min på punkten i Dalen. Och jag frågade Attila en gång vem hans favoritboxare var. Då han sa också Riddick Bowe. Attila var väldigt big Riddick Bowe i sin boxning. Volym, hårda slag. Hårda slag. Jag skulle säga också att Jansson har den där stilen. Jag slår mycket serier, volym, mycket slag. Liksom... avslappnad, kastar dem bara, pam. Ja. Flytta mig, tack så mycket. Ja. Riddick Bowe, det, man kan ju kolla på hans gamla matcher med, eller trilogin med Holyfield. Ja. Det är ju... Holyfield, trilogin va? Ja, jag kommer ihåg, jag var på Narva en gång och vi skulle vänta, det var Kovalev mot Yard. Och innan den här galan började så var det så här, vi skulle vänta och... Så det var en tjej, hon bara, jag vill se Lomachenko. Jag bara, skojar du? Vi kan kolla på liksom Bo Holyfield. Alltså jag blev irriterad. Jag bara, alltså, det är inte så kul att kolla på det. Jag tycker det är skittråkigt. Nutidens boxning, alltså. Jag gillar inte att se det. Jag gillar bara att kolla på boxning idag om det blir knockout. Dagen efter jag kollar, blev det knockout? Okej, då kan jag kolla. Kolla 12 ronder i helvete. Det går inte. Det tror jag. Jag har också svårt för det. Vem tror du vinner mellan Jelly Zhang och Deontay Wilder? Bombsquad. Jag tror Zhang vinner. Tror du? Jag tror Zhang är för stark. Jag tror Wilder är han har sett sina bästa dagar. Problemet med Wilder, det är det här... Vänta en match till. Vem vinner mellan Dubois och Hrgović? Jag tycker Hrgović är ganska tråkig. Han har den där 1-2, du vet när... Klitschko-stilen. Ja, Klitschko-stilen. Och jag har inte... Han blir testad ens. Alltså han har mött Zhang, men Zhang är så... Zhang vann den matchen. Ja, exakt, precis. Dubois. Ja, han är ung. Han har lite... Men tillbaka till Wilder. Jag tror problemet är den här Malik Scott som tränar. Malik Scott, han är ingen bra. Alltså, vad har han gjort med han? Alltså, han ska börja lära en knockout-monster att liksom flytta. Eller hur? Glöm det. Alltså, Wilder var som bäst när han bara var djurig. Jag träffade hans tränare, den här vita killen som han har i hjärnan. Han var på samma gala som jag boxade med sista match på. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Jag har bild med honom. Och vi pratade lite om att jag skulle komma att sparras med Wilder. Men sen så när jag förlorade matchen så tappade jag gnistan lite grann. Så att det blev ingenting av det. Men jag skulle åka till USA och sparras med honom. Det finns en annan kille som jag har slagit som heter Robert Hellenius. Som har åkt och sparras med Wilder i sängen. De tog honom i sängen. Godnatt. Han blev ju knockad av en jabb typ. Av Joshua. Och av Wilder. Och av Wilder, precis. Wilder slog honom med... Första ronden. Wilder, han är en intressant boxare tycker jag. Men han påminner mig väldigt mycket om en gammal Tommy Hearns. Tycker jag. Fast med större. Samma stil och slå på samma sätt. Så här. Wilder, alltså det där jag saknar den här bombsquad-tiden när han bara var djur. Alltså bara... Skit i tekniken, du har den där equalizer högen. Sätt högen, du är borta. Liksom, det är ett mirakel. Jag kommer ihåg, jag kollade på Fury 1, Fury mot Wilder, första matchen. Ja. När han fick honom.
Och han låg så här och kollade i himlen. Då kom min kompis och bara, så här, han bara, sorry. Så här, men det... Fury, jag skulle möta honom 2004, 2007, när han precis kom upp någon gång. Vi skulle mötas i England, men han backade ur. Mm. Han backade ur den matchen. Det var då jag hade min tid. Mm. Men Fury, han är det som jag trodde hela tiden. Jag har aldrig trott på Fury. Mm. Fast när han har vunnit alla titlar och sådär. Mm. Så har jag har alltid sett en vekhet till honom. Mm. Att han springer från sina motståndare. Han gillar inte att ta fighten. Mm. Men han boxas väldigt mycket på distans. Han håller sina motståndare där borta. Och han har varit nere i golvet 7 gånger. Ja. Han har varit nere i golvet 8 gånger med den här matchen med Usyk. Ja. Så att jag visste att han inte hade bra haka. Och det måste man ha som boxare. Mm. Han har gjort väldigt mycket klumpiga grejer som slagit sig själv. Med sådana saker. Så att för mig var Usyk en självklart vinnare. Mm. I den sista matchen som de gick. Jag tyckte att Fury, den där matchen, det såg bra ut. Där i mitten ronderna. Tills han blev träffad av en hård, han spelar boll. Precis. Han blev träffad av en hård överhandsvänster. När han började blöda näsblod. Precis, precis. Då switchade allt. Då blev det en... Överlevnad, exakt. Överlevnad. Jag vet inte om han blev skakad eller vad det var. Nej, men efter det, han fick för mycket respekt. Han fick in många höga, många träffar. Och det roliga är proffsboxning, det är så här att när vi träffar en smäll, kommer det flera smällar, då kan det sitta i flera ronder i huvudet. Alltså exakt, det sätter sig på självförtroende. Mm. Du kan vinna när du slår, och du träffar. Men när du blir träffad själv, så det kommer flera slag, och vi ser det kanske en och en halv minut kvar i ronden. Och motståndaren, han får vittring som det heter. Och sen så får han in flera träffar. Mm. Det kan kosta dig hela matchen. Mm. Och då är det som hände. Han boxades bra, han var lite för kaxig. Men när han åkte på den där, efter det, jag började så här, spola fram matchen. För jag fattade, jag bara, vad fan hände? Jag bara, nu boxas han inte lika bra som han gjorde de här tidigare ronderna. Och sen åkte han ju på den där, men han boxades bra. Exakt. Han riktigt bra. Han åkte på den där, sen när han blev den där, var det rond 9 eller vad det var? 8. Ja. 9, 10. Alltså att inte det blev nedslagning när han blev träffad av den. Alltså du såg ju, han bara, timber. Alltså det var ju liksom repen som räddade honom. Mm. Sen bara åkte han från rep till rep och domaren räddade han. Men jag hejade ju på Fury såklart. Ja, det är klart. Gypsy King, exakt. Men ja, det där var... Ja, tyvärr. Fan att han ställa bort. De ska mötas igen. Mm, ja. De ska mötas i december, hörde jag idag, precis innan du kom i Saudiarabien. Men ett råd jag har till dig. Mm. Vet du vad du ska göra? Mm. Du ska spara pengar och ska du åka till Saudiarabien. Mm. För att det där mecka av boxning är nu. Om du vill bli proffs. Så går du in i något gym. Så sparas du. Visar upp dig. Mm. Du är från Sverige. De är bekväma med Babu Jack. Mm. De är bekväma med Robin Safar. Mm. De kan bli bekväma med dig. De kan inte så mycket boxning just nu. Och de har mycket pengar. Mm. Satsa. Det är Saudiarabien som gäller. Saudiarabien. Ja. Så det är mitt råd till dig. Det ska vara bra om du gjorde det. Och liksom försöka visa upp dig. Mm. Men England och USA, de har tappat det. De har köpt allihopa. Ja. Så du ska åka där boxningen är. Och så, jag såg när jag var i Norge så såg jag att det var en gala som heter Rising Stars Saudi Arabia. Mm. Där de har alltså mindre boxare som boxar. Så det var mycket folk som var på galan. De hade, de hade livestream som Fury de hade. Mm. Och tv. Överallt, du ska lära dig det här i proffsboxning. Överallt där det är tv-kameror, där är det pengar. Mm. Är det inte tv-kameror så är det inga pengar. Nej. Då är det du som får betala för allting. Men överallt som det är tv-kameror, där det är pengar, där ska du vara. Så basically i Sverige är det dött. Jag vet ju, alltså jag är ju vän med Ahmed Rossi. Och jag har tränat med honom på Narva-tiden.
när jag... Han har inte gjort någonting på jättelänge. Nej, han har varit skadad. Men jag kommer ihåg att liksom han berättade för mig att han har fått betala för att köra matcher. När han körde för den där Fernström-promotion. Ja, exakt. Jag fattar inte vad han var på med. Nej, det var... Och bara det där liksom att... Ska jag betala för att köra match? Nej. Alltså, va? Det är jag som ska få betalt. Du måste åka utomlands. Exakt. Man ska åka utomlands och visa upp dig till shejkarna nu. Nu är det shejkarna som styr boxningen. Mm. Nej, jag vet, jag har hört att Oscar Dahlin åkte med Badou Jack, de är ju vänner. Gjorde bra ifrån sig i Mayweathers gym. Ja. Och han blev ju nästan, du vet, signad på den. Ja. På den fronten, vad jag har hört i alla fall. Och jag kan tänka mig det, så alltså, Oscar är ju grym. Alltså, liksom känslan. Ja, Oscar är grym. Som han har fått liksom... Och träna med sin far Torsten. Liksom, Torsten... Oscar Alvin luktar som en svin. Ja, och så Torsten. Nej, Torsten, ja, men han tränar ju också med mycket. Tränar mycket med Torsten på helgerna. Är han fortfarande kvar? Alltså han kommer träna med våran vän. Kommer Anton någonting? Ibland. Ibland? Ibland, ja. Men han är inte så himla sugen på att köra matcher, känns det som. Han tränar mest. Mycket. Ja. Så det är inte så kul för honom att förlora. Och det är tuffa matcher nu. Mm. Vet, som är supertungvikt. Alltså, det finns ingen som är större än min lillebror. Mm. Men han har inte tränat så bra nu. Sen SM, han skulle vara med i SM så var han sjuk. Sen har han flyttat 2 gånger. Och så jobbat mycket varannan vecka. Så han har inte alltså så mycket tid. Mm. Men han säger att han ska försöka ta över supertungvikten. Så vi får se hur det går. Han har ju storleken. Ja, han har storleken, han har längden. Han har konditionen, det är bara få det gjort. Han måste gå igenom 2-3 killar. Cortez som han förlorar mot, som han slog egentligen förlorar mot. Francisco, va? Ja, och den här Scheid eller vad han heter, från Halmstad. Jag kommer inte ihåg vad han heter, han ska ranka detta. Det är de som han har, sen så är han klar. Han måste gå igenom och det krävs lite träning för honom till att göra det. Sen är det ganska klart, tror jag. Ja, jag tror på honom. Ja, Roland. Ja, Roland Colliander. Exakt. Ja. Så, vad har du för mål nu framöver? Jag ska vinna SM i år. När är SM? I december. Så jag tränar hårt för att först vinna King of the Ring. För det är en jättebra merit. Och bra internationellt motstånd. Ja. Det hade varit jätteroligt. Ja. Jag älskar att åka till Borås och köra där. Och sen SM. SM, ja, det är klart. Alltså jag tränar för det. Alltså varje dag, jag ser framför mig varje dag jag kommer vinna det där. Men då så, får vi säga så. 100%. Tack för att du kom, tack Lorenz. Så, tack för att du fick komma. Ja, jätteroligt. Jättekul att ha det. Bra att bli ställd mot stolen. Alla som kommer hit, jag försöker säga dem mot stolen, men de ställer mig mot stolen. Jag tycker det är lika roligt att svara på dessa frågor. Jag önskar dig lycka till. Tack så mycket. Jag önskar coach Paul lycka till. Yes. Jag önskar alla boxare på AIF lycka till. Ni är ett helt dundrande gäng. Och ni är grymma under bron. Att jag missade i år, det var någonting helt annat. Men jag var tvungen att vara med min kära i Norge. Så det är bara att följa med Lorenz i hans resa till att bli proffsboxare, till att bli svensk mästare. Och sen så, jag tror på honom, därför jag tar hit honom. Och jag tror att han kommer göra en hejdundrande karriär som proffsboxare. Jag tror han passar bättre som proffsboxare än amatörboxare. Det tror jag också. Ja, så. Okej, okay, tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Oops. Det är bra. Jag försöker tävla så ofta som bara det går. Vi har en jävla en veckas regel. Ja, det är sånt där idioti. Ja. Det är lite idioti. Jag drog ju en sån, jag körde, vet du, det sydsvenska mästerskapet. Ja. Sen veckan efter, jag körde på Djurgården. Ja. Och Carlos sa inget. Carlos var ju på båda. Ja. Sen så han sa det efter, han bara, du får inte göra så. Men han bara, jag tänker inte gola på det. Nej, jag kallar det gola. Nej. Carlos är bra, han är OG. Ja, exakt. Han har varit med i gamet länge. Ja. Vi bortsade i samma klubb när vi var små. Dalen, eller? Bök och Dalen. Ja. Han tog över den sen. Jag vet. Jag missade att han tränade med Kaufer och... Ja, Dennis Kaufer och bröderna.
Ja. Och Jaffet. Mm. Ja, kolla så OG. Ja. Han är OG. Vet du vem som är riktig OG som jag brukar träna med? Torsten Alin. Torsten Alin, det går inte att prata om det. Jag har en riktig original gangster. Där, jag brukar se när jag åker bussen ibland, han sitter och dricker öl i högdalen. Han bara, mitt hjärta har stannat, jag har varit död 5 gånger. Ja, jag vet. Vet du, det är så sjukt när han håller plattor runt oss. Ja, du pallar inte. Han kör så han kör så hårt att han måste gå ner på knä. Ja. Men han smattrar alltså. Vet du, jag lärde mig av Torsten. När jag var liten, så ett tag, jag var lite tjock. Mm. Så de tränade på Hammarby i Söder. Och sen så när jag kom in till den lokalen, det var en jätteliten lokal. Det var ingen luft. Torsten var den som fick igång min kondition. Så jag kunde börja alltså elitträna. För han körde oss en sommar varje dag. Efter den sommaren, min kondition blev jättebra. Så hade jag inga problem med kondition. Innan så var det så skitjobbigt. Ja. Så fort man gjorde uppvärmning 15 minuter, man var helt död. Ja. Såhär. Så. Torsten, han är historia. Och du säger hans son också. En av de bästa boxarna som han har haft. Ja. Har du sparrat små? Nej, aldrig. Det ska vara bra sparring för dig. Ja. Oskar är duktig. Bra stil. Och... Det är synd bara att inte han har någon relation längre med Torsten. Ja, det är så. Det är... Du vet hur det är. Då hade det ju varit lättare liksom. Nu vill jag inte liksom trampa i det där. Nej, men det är bara ringa Oskar och säga att han kommer. Han kommer. Ja. Han kommer, om han inte har skada. Men jag vet, Oskar han har boxat sedan min tid. Mm. Så han kommer. Han är väldigt snäll också. Oskar, han är som dig. Ödmjuk, jättesnäll. Jättesnäll kille. Oskar Alin. Jag brukar säga... Oskar Alin luktar som en svin. Nu var det klart. Så. Vart var det vi avslutade? Jag kommer inte ihåg. Vi pratade om... Om New Sweden. Jag kommer ihåg, jag hade en bruten hand. Mm. Mycket när jag boxades. Från jag var amatör tills jag blev proffs. När jag boxades som bäst, då boxades jag med en hand. Mm. Bara vänsterhanden. Ja. I hela vägen, alltså typ 10 år av min karriär, jag hade bruten hand. Mm. Och grejen var, det var så mycket matcher hela tiden. Mm. Så man fick aldrig tid att läka och vila. Mm. Man var tvungen att träna, stå på säcken, man gick upp igen, man tejpade. Mm. Man, min tumme. Efter matchen mot Evas. Evas. Ja, träffade man med en dålig krok. Ja. Jävla stenhuvud. Var han hård eller? Huvudet var hårt, ja. Och han slår väldigt hårt också. Hur tror du kommer gå från andra? Tror du de andra kommer bli proffs? De här Evas och dem. Han i Örebro kanske blir det. För de har ju proffstall där borta. Ja. Kamran har ju proffstall. De har ju Persman där borta. Exakt. Han har ju vunnit SM. Så han har ju den meriten, den här Kasper. Men jag borde ha. Jag skulle springa. Ja. Alltså, I'm coming for you. Det var den där matchen, det var mycket känslor för mig. Jag blev väldigt känslig för jag ville så där verkligen, så jag vill vara nummer ett. Så jag boxade inte ut han, jag gick mer på våld. Japan. Jag förstår. Mm. Och hur det kunde bli förlust, det är sjukt. För varje träff han träffade, jag träffade 3 stenhårda. Mm. Kontra i kroppen, pam, du slår mycket serier och sånt. Det var riktigt... Det är mycket maffia inom boxning. Ja, det var riktigt sjukt. Mycket korruption. Mm. Mycket korruption. Det var riktigt sjukt alltså. Det är ganska tråkigt att det är så. Ja. Men jag vet att han vet, alla vet, jag vann den matchen. Jag vann den matchen.
Men det var jobbigt dagarna efter faktiskt. Så där. Man suckar, man bara, vad fan, sådär. Ja. Vad fan kunde jag förlora? Jo, men det är så. Fast oftast, det är för att man har vunnit de matcherna. Ja, exakt. Därför man känner sådär, hur kan jag ha förlorat? Och... Ja. Jag måste köpa minneskort. Mm. Jag hade ett minneskort som var 100 gigabyte. Mm. Så ska jag stoppa in den i datorn. Så var det en... där man stoppade in CD. Och så var det där man stoppade in kortet. Jag tittade inte så här, stoppa in den där man stoppade in CD. Mm. Så stora. Ja. Så jag lade kortet för sig. Och jag har inte velat slänga datorn. Jag har kvar den för jag vill öppna den och ta ut den. De är skitdyra. 1,587. Ja. Och det är så 4K. Det är så 4K. Det är stora filer. Ja. Så det är skitjobbigt. Ja, det är klart. Mitt råd till dig, det är att bli proffs. Börja hitta proffs du kan sparras med. Mm. Så där det finns proffs där du kan sparras med dem. Mm. Om det är Örebro, eller om det är Tyskland, eller om det är Spanien. Så sparar du med dem mycket. Tills du kommer in i det. Och sen debuterar du. Mm. För amatörboxning, det finns ingenting att hämta. Nej. Speciellt nu med det här förbundbråket och vilka är det som ska åka på OS och EM kvar. Mm. Det sista kvalet nu som de är med i, nu i Bangkok. Sen efter det är det slut. Mm. Sen är det inga mer. Om de inte kvalar där, då kommer jag aldrig mer kvala till OS. Om inte det nya förbundet, nu, alltså New Sweden, får någon typ av deal med AIBA. Mm. Så... Bli proffs, det är det smartaste. Men jag har inga ambitioner på OS eller så. Kanske EM hade varit kul att vara med. Men så här, VM, OS, det, om jag kommer dit, jag kommer dit. Men OS, jag ska stanna kvar 4 år till för att... Vänta på OS. Ja, nej, det är inte värt. Nej. Tid är pengar. 4 år, det är lång tid. Det är mycket. Det är lång tid. Jag kommer vara 28. Mm. 28 det är ingen ålder. Jag blev proffs som 29-åring. Och det, i de tyngre klasserna... Då blir man bättre ju äldre. Ju äldre du blir, desto starkare du blir. Ja, jag är och på ett sätt är det bra. Men på ett annat sätt så är det väldigt, väldigt bra att bli proffs tidigt. Typ, vi snackar 22-23. Mm. Då har du tid att förlora en match och komma tillbaka. Mm. När du är äldre har du inte tid att förlora riktigt. Mm. Du förlorar, då börjar du tänka på dig själv. Du börjar fatta att det finns en topp. Jag kanske har nått den. Du börjar tänka, arbete, tjejer, barn kommer in i bilden. Ja. Så, kan du bli proffs nu, gör det. Mm. Det är det jag säger, gör det. Vänta inte på någonting och liksom, jag vet inte. Nummer 2 år, alltså... 50-60 matcher, det räcker tycker jag. 50 matcher räcker. Ja. Du har 20? Jag har 31. 31 matcher. Jag är någon stor fan av, vet han? Den här killen. Oh. Vet han? Ryan Garcia. Men fortfarande alltså att du har bantat ner dig till en match och sen att du inte kan... återhämta dig 100% efter matchen. Det gör ju mycket. Du pallar ju liksom inte samma. Nej. Så du är inte en stor fan av Nej, ny boxning är inte min grej. Vem är din alltså, absolut favorit då? Vill du veta? Ja. Riddick Bowe. Riddick, Big Daddy. Mm. Jag har träffat Ray Mercer. Mm. Vet du vem då? Ja, självklart. Olympisk mästare. Han mötte Riddick Bowe och Evander Holyfield och Lennox Lewis. Mm. Han var på... Han boxades i Karlstad när jag mötte amerikanen andra gången. Eller hur? Han mötte Mikael Lindblad. Mm. Och knockade honom. Ja, säkert. Det skulle inte förvåna mig. Ray Mercer var sjuk. Sen också den här... Jag kommer ihåg en match som jag såg för länge sedan, vet han. Lillian Eklund mot Witherspoon när han blev knockad och han låg där. Han blev fucked up. Jag träffade Lillian precis innan han dog. Nej, så. Och jag kommer ihåg, jag bad till Gud att jag inte skulle bli som honom. Mm. För han var så alkoholist och
Punchy. Vet du vem vi ska prata om då? Punchy och det? Roger Pettersson som vi satt på. Vi satt på samma avdelning på rättspsykiatrin. Nej, jag kommer ihåg när... Vi kan prata om det. Vi kan prata om det. Första gången jag träffade Roger på Narva, han kom ner. Jag träffade honom samma dag som han skulle till Narva första gången. Jag träffade honom i tunnelbanan. Då var han helt punchy. Han kom ner till klubben. Roger Pettersson. Han kom ner till klubben, hälsade på mig. Sen försvann han i receptionen. Sen kom han tillbaka och hälsade på mig igen. Så jag bara va? Så jag bara, vad hände nyss? Jag visste, jag var kanske 15 år. Jag visste inte någonting om punch drunk. Ingenting. Nej, han var inte punch drunk. Vad var han då? Roger, så här var det med Roger. Jag kan lära hans historia, för jag satt i samma avdelning som honom. Och jag har känt honom hela hans boxningskarriär. Jag kan berätta sjuka grejer. Vi var på OS-kval en gång. I Grekland, Aten. Och sen så bodde jag och Roger i samma rum. Roger, han var väldigt sexuellt fixerad. Otroligt sexuellt fixerad. Han gillade att knulla horor och såna här saker. Överallt han kom, han sprang runt och letade efter horor. Han var väldigt inne på det. Jag vet inte om det är för att han är en kort människa. Jag vet inte vad det beror på. Det är inte skitsnack. Så jag kommer in i rummet. Roger så naken. Han ser ut som en bebis för att han är så kort. 60 kilo vägen, 60-75 kilo. Han stod och runkade till en tv som satt på bordet så här på kanten. Och så när jag tittade så stod han och runkade till en väderflicka som stod och visade vädret. Så jag stod i hallen och så hörde inte att jag kom. Så jag undrade, jag bara, vad fan håller han på med? Är han sjuk eller? Fan, det är en värdeflicka, det är inte ens en porrfilm eller någonting, förstår du? Så jag bara, vad gör du? Han bara, Aldo! Så han såhär, jag såg rycker lite. Jag bara,